Finns det något härligare än en sommardag köra iväg i sin Camaro generation 5? För många är det här livets njutning, speciellt om man har en cabriolet, att fälla ner taket, glida runt en stund på gatorna eller bara köra till någon bilträff för att träffa likasinnade och diskutera. Vi tänkte prata om generation 5 idag och det finns mycket att säga om generation 5. Framförallt är det en hel del missförstånd. Det finns också en hel del problem som du som köpare ska se upp med och behöver kontrollera innan du köper din bil. Och vi kommer även titta igenom olika modeller och årtal, vilket som är lämpligt att äga och köpa. Och du som redan har en Camaro generation 5, kommentera gärna, vad tycker du? Vad är det bästa? Har du haft några problem? Så skriv och kommentera. Och du får givetvis gärna gilla också. 2010 var glädjen så för oss Camaro-entusiaster. Det var då GM hade tagit upp produktionen av Camaro igen efter några års nedläggning. 2002 års modell var sista året, trodde alla entusiaster. Då var Camaron död. Men några år senare, 2009, var den då igång i produktion igen för att lanseras som 2010 års modell. Och innan dess hade man 2006 premiärvisat en prototyp i Detroit och man fick en föraning om att nu var något nytt spännande på gång. Det som är roligt med Camaro generation 5, det är att det är en fantastiskt körglad bil. Man har tagit tillvara alla nya egenskaper som man har på moderna bilar och kombinerat det med en retrodesign i många drag. Mycket hämtat ifrån 1969 års modell, mätare som är fyrkantiga och en aggressiv front som liknar mycket av de tidigare dragen från första generations Camaro. Så det här är en fantastisk körglad bil, den ligger bra på vägen och den har modern komfort och den är dessutom tidlös. En fantastisk bil till bra pris som du kan köpa nu. Vad kan vi mer säga om generation 5 av Camaro? Du som är ny i Camaro-världen och ska köpa kanske din första Camaro eller i varje fall första generation 5. Du ställs inför en massa nya begrepp. ILE, Z28, SS, SS1, SS2. Z28 är kanske känd sedan länge tillbaka eftersom den fanns redan på 60-talet. Men vad betyder alla de andra modellerna? Vad betyder de här olika beteckningarna med 1 och 2? Och vad betyder ZL1 som är ett flaggskepp inom Camaro som kom några år efter lanseringen? Om man ska nämna något om de olika modellerna så kan man väl säga att den som kallas för LS, det är själva basmodellen. Den hade V6 och var enklare vägen in i Camaro-världen. Sen finns det också ett LS och 2 LS. Och ett var enklare och ofta kopplat till manuell låda och LS2 var mer inriktad på automat. Om du vill stega upp till nästa modell så är det LT. Och det var också med en V6 men med lite mer utrustning. I LT får du mer komfort, du har lite mer premiumkänsla och väljer du där 2 LT istället för 1 LT så får du skinninredning, hood, alltså att du kan se mätaren i vindrutan. Du får lite bättre ljud och extra mätare, lite beroende på årsmodell och vilken utrustning du väljer till. Om du vill jacka upp dig lite till, ja då är det supersportmodellen SS som du ska välja. Då får du en V8 på 6,2 liters motor. Ett SS, då är det lite enklare utrustning. Och 2 SS, då får du ytterligare utrustning. Så man kan säga att ett SS är i princip V8-prestanda före lyx. Och du får en 6,2 liters V8, du får Brembo-bromsar, du får diffad bakaxel och ett 20-tums hjul. Höjer du dig lite till så får du en 2 SS, har samma prestanda, samma motor, men med lite mer utrustning. Även här så får du skinninredning, hood, extra mätare och lite mer premiumkänsla samt bättre ljud. Något som har förvirrat lite grann både på den här generationen och tidigare generationer, det är rallysport-tillvalet, RS som det brukar heta. Tidigare var det en egen modell, men på generation 5 så ingår det som ett paket till övriga bilmodeller.
Och då, precis som nu, så är det lite tuffare utseende. Du får halo-strålkastare, de här ringarna i strålkastarna och lite aggressivare utseende. Tycker du inte att det räcker med en Supersport? Ja, då har du några alternativ till. 2012 så kom ZL1-bilen som är en riktig värsting. Den är byggd med kompressor och gjord för att gå riktigt snabbt. Både på vägen, på banan och på strippen. Förutom ZL1 så har du också Z28 som kom lite senare som årsmodell. Z28 är den råaste bilen av alla bilar och precis som när den byggdes en gång på 60-talet så var den byggd för banracing. Så att vill du ha en kompromisslös bil så är Z28 ditt val. Du får ge avkall på komforten men du får en riktigt brutal bil och den kommer också ha högt samlarvärde framöver. Vill du ha en ännu häftigare banvariant än Supersporten? Ja, då kan du lägga till ett LE. Den är byggd för banan. Den har bättre väghållning än redan bra väghållning på de här vanliga Camaroserna. Och en annan utväxling, manuellt sexväxlat och en riktigt god bil att köra om du gillar banracing. Men för dig som bara vill cruisa omkring lite och åka lite bilträffar så klarar du dig gott med en vanlig Camaro. Hur är den då att köra? Ja, vi tar väl en tur så får du se. Alla mätare säger klart att köra, så då gör vi väl det. Som jag nämnde så har jag trimmat den här bilen ganska kraftigt genom att bygga den till Stage 1-kit, vilket innebär att det är vassare kam, det är planade toppar och toppdäckat block. Jag har bytt till pneumatiska kolvar som har lite högre kompression. Och en känslig sak när man trimmar en sån här motor, det är att kolvarna och ventilerna har ganska tajta spel. Det är lätt att de går ihop. Och det här är variabel tändning också på den. Så då måste man blockera tändningen så den inte vrider sig för mycket. Det finns ett kit man får köpa till. Och det gör ju att genom det här så har jag byggt bort AFM-systemet så att jag slipper problem med att den går ner på olika cylinderantal. Och jag har kvar variabla tändningen som gör att det blir betydligt lättare att få bra prestanda på samtliga varvtal. Man brukar säga att när man trimmar en sån här motor så vill man behålla den variabla tändningen så är maximalt antal hästkrafter 600 och det gäller även om man då vill ha turbinen i automatlådan så bör man hålla sig under 500 hästar, 600 någonstans. Nu har jag lite häftigt vridmoment i den här, jag har ju 900 mätt på bakhjulen. Och 450 vill jag minnas är original så det gör att det är lite på gränsen. Jag har inte bytt turbinen eller ändrat stallspeed. Kanske något jag ska göra på sikt, jag får se. Men den går bra när motorn är varm speciellt så är den fantastisk körklar. Men den drar lite mycket på kall tomgång. Det är svårt att hålla emot där. Att köra en Camaro generation 5 cab så här. En sommardag, det är väl 20-25 grader just nu. Bättre kan livet knappast bli. Och jag brukar säga det att jag känner mig aldrig över 25 år när jag kör mina Camaro-bilar. För man blir lite som ett barn på nytt. Och vi som körde de här bilarna från 60-talet och 70-talet under kanske 80-talet, 90-talet och där omkring. Vi minns ju med glädje våra härliga bilträffar när vi var kanske 25 år eller någonting. Väghållningen, den är fantastisk. Visserligen är generation 4 föregångaren mer sliten på grund av ålder kanske. Men du har en fantastisk körkänsla i generation 5. Den ligger otroligt stabilt. Det är helt enkelt en fantastisk bil att köra. Och det roliga är ju att det här är en bil som
man kan ju åka på bilträffar med, du kan åka en runda med familjen, i varje fall den lilla familjen som får plats i baksätet också. Och det negativa man kan säga om man ska tänka utifrån det perspektivet, det är väl att den inte har status i muskelbilskretsar kanske som de gamla bilarna har. Vilket jag kan tycka är märkligt med tanke på att vi har faktiskt mycket mer hästkrafter än vad vi hade i 60-talets muskelbilar. Och det är utan att det ens är trimmat. Du har det original från fabriken. 400-450 hästar direkt ifrån löpande bandet. Ska man nämna något om generation 6 så är det ju då en utveckling där man har tagit steget ifrån att vara en rå muskelbil som generation 5 var tänkt att bli och är, till att bli mer sportigare framtoning. Du har en mycket sportig stil på generation 6, men vill man ha det här råa, trevliga stuket som med drag ifrån 60-talet som påminner mycket om 60-talet, då är det nog en generation som är klart överlägsen. Prismässigt så är de väl värda att köpa. Det lönar sig inte att köpa något i USA eftersom dollarn är alldeles för hög med omkring 10 kronor i växelkurs plus frakt. Tidigare kunde man köpa 10 år gamla bilar i USA och få dem till mycket bättre pris än vad de är idag. Men även i USA så har man fått upp ögonen för att det här är blivande samlarbilar och kanske redan är det. Och vill man då ha en specialmodell så ökar ju givetvis värdet ännu mer på sikt om du tänker behålla den länge. Så då bör du kanske sikta på en Z28 eller kanske ZL1 om du tycker att du har råd med det, för de kostar ju betydligt mer. Kanske inte så mycket landsvägsbil att köra runt lite och ha kul med. Utan då bör du nog ha, om du vill ha V8, en Supersport. Eller om du nöjer dig med en 6-cylindrig motor så har du alternativet där. Accelerationen är inget att klaga på. Duger väl till att köra om såväl epatraktorer som snabbare bilar. Så vilken Camaro ska du satsa på? Vilken är bästa kapet? Är det en tidig generation 5 eller en sen eller någon speciell modell? Och kanske en sån här sommardag så lockar det med en cabriolet såklart. Vad finns det mer för faror och fällor med de här bilarna? Ja, det kan bli väldigt dyrköpt historia om du inte är observant innan du köper bilen. Det finns några grundläggande, kraftiga, allvarliga fel som jag tänkte visa på. Det första du ska göra när du provkört bilen och motorn är varm, det är att kontrollera reglagen. Här är ett spjäll som styr om det blir kallluft när du vrider till max. Och likadant när du vrider till det varmaste läget till höger. Det är ganska känt att det går sönder. Och går det sönder så kommer du känna om du sätter på värme att du inte har full värme på kanalerna. Eller att du inte har full svalka. Den här är då utrustad med AC också, så att här kan man ju trycka in AC-knappen och se till att det blir riktigt kallt. Så kontrollerar du både kompressorn och kylsystemet och även att spjället är korrekt. Så då kommer det luft ifrån kanalerna. Du reglerar på knappen här vilket läge. Så gå igenom det här noga, för skulle det vara trasigt och du inte kan reparera det själv, ja, då står du inför en väldigt dyr reparation. Enligt GM ska man då lyfta av hela konsolen här och komma åt spjället som sitter här nere ungefär. Gör du det själv så har jag beskrivit i en annan video hur man gör för att byta det här billigast möjligt. Och det betyder att man går in vid sidan om här och skär upp ett litet hål och kan på så sätt byta spjället. För det som händer är att det sitter ett plastspjäll som reglerar, som rör sig upp och ner när man vrider på de här. Och då så går det av i ena infästningen och trillar ner eller blir hängande. Och helt verkningslöst, så du kommer ha samma värme eller kyla hela tiden oavsett hur du vrider på ratten här.
Så det är det första och viktigaste du ska kontrollera när det gäller inuti. Har du automat som jag har på den här bilen så har du en viktig anledning att kontrollera att oljetrycket är rätt. Och det ser du på oljetrycksmätaren som finns på konsolen. Att den bör ligga på varm tomgång ungefär runt 30. GM tillåter betydligt lägre värden, men skulle den gå allt för långt ner så indikerar den på att det är något fel. Och orsaken till att man ska kontrollera det här speciellt på automatväxlade bilar, det är att det finns ett AFM-system som stänger ner antalet cylindrar vid landsvägskörning och låg belastning. Och det drivs via oljetrycket, de olika ventilerna, och det är speciella fjädrar som brukar kärva om inte oljebytena har skötts korrekt. Jag råkade ut för det här på denna bilen. Jag visste om det när jag köpte den. Jag köpte den här bilen som ett renoveringsobjekt. Så därför blev jag inte överraskad. Men det innebär att man måste helrenovera i stort sett allt i motorn. Och då när man renoverar så bygger man bort AFM-systemet. En del sätter i en liten grej i OBD-uttaget för att stänga av cylinderavstängningen. Det är bara en tillfällig lösning som inte hjälper egentligen. Utan har du dåligt oljetryck, då måste du åtgärda det ordentligt i motorn. Så det kan också bli en kostsam renovering. Det är de två stora problemen som du kan råka ut med på generation 5. Ett annat problem som jag råkade ut med på den här bilen, det var att oljetrycksmätaren la av. Oljetrycksmätaren sitter långt här bak. Man lossar kåpan, den är bara till att lyfta upp, lösa det här om du har tvärstaget. Och sedan så kommer du åt mätaren, eller givaren. Den är ganska så lätt att komma åt, men det är lite pillrigt. Det obehagliga är att när den slutar fungera, då faller oljetrycket på nålen, på mätaren alltså. Och man blir väldigt orolig, har man fått fel på motorn. Så att priset för att beställa den här delen är lågt och arbetet är ganska enkelt att göra det också. Det finns ett antal videos på YouTube. I övrigt är det här en väldigt driftsäker bil. Bilen i övrigt är i originalskick så mycket som möjligt. Och fördelen med en Pony Muscle Car-bil som den här Camaron, det är att du även har baksäte. Må väl att det är trångt och eländigt för den stackaren som sitter där bak. Jag hoppas du gillade åkturen och det här avsnittet om Camaro generation 5. Tycker du det var bra så tryck på gilla-knappen. Vill du prenumerera så får du mer Camaro-filmer framöver. Och har du kommentarer, frågor eller kanske erfarenhet själv av generation 5 så glöm inte att skriva en kommentar. Jag försöker läsa och svara på alla kommentarer som finns. Och det inte jag kan svara på kan säkert du eller någon annan som tittar på filmen svara på. Så ha det så bra, så hörs vi i nästa avsnitt.